but handle the drug. Ja, snälla, ska jag fixa till lite nu? Och de visst, nej, jag kan bara inte lite vad the drug handlar om. Och jag kan inte säga mycket, men jag kan säga att det handlar om vänskap. Ja, så är det. Men jag snälla, är du redo? Till Ulrika. Nu kör vi. Up the smoke from the cigarette.